3228, i trängen ABC är AB, jag ska bara beteckna, kallar den A, B, C. Eh, AB är 6 cm, 6,0 skriver vi centimeter. Här. Så att vi vet allihopa. Eh, AC är 6,0 också, det måste vara, Aha, det måste vara Rätt vinkel. Rätt, vad heter den? Hmm, måste ha likben? Jag hoppas att jag får likben. Ja, vi får se. Vi ser att den där är likben. Eh. Se det, Beder, det är okej okay med den. Okej, okay. eh, vad blir det? och bc, aha, nej förlåt, det här är 6,0 också. bc är 5,0. Eh, en rät linje parallell med bc, en rät linje parallell med bc skär ABD. d. Så här är det. Här är det d. Jag ska bara, räkna, jag ska bara skriva den här på annan, annanstans. Det här är D. Och den här är A, B, e, D och den här är E. Så den här hela är 6,0 och den här hela är 6,0. Då så. Eh, och DE. D, e är 3,8. Och vi har inget annat val att, än att använda topp 3-satsen här. Så att vi har den lilla. Vad skulle vi räkna? BD skulle vi, den här skulle vi räkna. Så om det här är x, den här måste vara 6,0 minus x. Så att. BD är X, så är vi... Eh, <laughs> Okej, okay, den lilla 60, 6,0 minus X dividerat med den stora 6,0 och den lilla 3,5 eh, dividerat med den stora 5,0 5,0 ehm, Vi multiplicerar med 6,0 6,0 Vi med 6,0 där. Minus x är lika med 3,5 3,5 gånger 6 dividerar med 5 4,2